Runt hörnet och mot parken. Nej, nej, jag gillar det inte, Jalle. Om vi åker fast igen är det kört för oss. Ah, lägg av nu, Jeppe. Vi får ju massor med stålar. Ja, men jag har tänkt. Har du tänkt det? Lyssna på mig nu, Jeppe. Jag har varnat dig för att tänka. Jag har koll på det här jobbet, så det är bara att köra igång.